Vad är det bästa med att leva med ett fotbollsproffs och leva det livet? Gud, jag tänkte bara så jävla dryg här. Pengarna. Ja, säg det. Pengarna! Pengarna! Som jag sa innan, vi har känt varandra sedan vi var 12. Vart kära när vi var 14 första gången liksom. Mm. Inte för att det spelar någon roll, men jag förstår att folk har den här bilden. Att det är lite så här golddiggers varning. För den får man ju vara varannan då. Ja, det fattar jag. Men jag har faktiskt aldrig tänkt det om dig. Nej, jag har faktiskt inte gjort det. Mm. Utan jag har tänkt en helvetisk jävla golddigger. Alltså jag såg det tidigt. Ja. Jag visste att den bilden är bäst i världen. Så jag bara, jag kör på det här med chansar. Saknar du Stockholm? Mm. Jag har varit utomlands i 8, snart 9 år. Ja. Det är väldigt länge. Det är väldigt länge. Ja. Folk undrar vad det är för fel på min svenska, och där är liksom svaret. Ja. Det och att jag är uppvuxen i Vårberg. Ja, precis. Ja, det här kommer ju textas för första gången. Jag har egentligen inte förstått något vad du har sagt. Jag bara går på någon sorts känsla. Men det kommer folk märka också. Du bara sitter så här helt obekväm. Vadå, har ni ingen barnflicka? Nej. Vilka har det ens? Vem har det? Nej, men du är ihop med ett fotbollsproffs. Det spelar ingen roll. Är han snål? Ja, nej. Nej, nej, nej. Men jag förstår inte hur man kan ha typ någon som bor hos en. Det är skitmånga som har det. Ja, just det. Men de kanske bor stort. Ja, men vi bor ganska stort. Alltså liksom, det finns ju ett rum. Och de har ju berättat, vissa fotbollsspelare har berättat såhär, nej men de bor i sitt rum och så är de i sitt rum. De kommer ut och hjälper till, laga mat och hand om barnen sen. Det är lite spooky. Det är jätteobekvämt, det känns lite som slaveri. Får man säga så? Ja, du sa ju precis. Ja, men alltså fruktansvärt. Men du, kan inte ha ett attefallare utanför där de kan bo? I Spanien? Ja. Eller här på söder. Det är väldigt, väldigt roligt. Det är dött inne här nu. Hur är det med sexlivet när ni har barn då? Vi är duktiga på det. Det är faktiskt det. Är ni det? Ja, det är det. Har ni så här liggkvällar mitt i veckan? Ja. Ja, men så här planerade. Nej, men det är så här, alltså vi går inte mer än 2 dagar utan. Även om John har match så kör ni på. Men ja, det är ju någonting som är bara så här stress. Alltså det tar ju bort stress. Men man blir ju också lite trött. Som kille. Ah, inte John. Vad är du för jävla djur, John? Det är en riktig skor på den faktiskt, för mig. För min del. Men du, vem skulle du säga är bäst av dig och John i sängen då? Alltså den är svår. Jag vill ju vara ödmjuk och säga han. Men då skulle du också ljuga lite. Nej, men alltså det är 50-50 faktiskt. Det beror på vem som orkar liksom mest för den dagen. Vem har haft barnen mest, eller liksom har haft en jobbig träning idag, men då tar jag den. Då tar du den där lilla extra. Då tar jag den där extra. Det extra löpsteget liksom. Ja, men det är så. Gud, jag ska aldrig vilja planera att ha sex. Nej. Om man bara, fast skaffa barn. Ja. Så är du tvungen. Alltså de är 2 små kakblock just här uppe. Ja. Det är sant. Nej, men det är så här fruktansvärt. Get that the kids, cockblockers. Ja, men det är så. Ja, men det är också så här, någon gång när man har klätt upp sig fint liksom. Ja. Om du förstår vad jag menar. Ja, jag förstår vad du menar. Nej, men då vaknar någon av ungarna. Ja. Och då får jag kliva in där i mina fina laundry liksom. Och bara, kom och sova. Jag kan se det i högklackat. Stå liksom gulla lite. Man kan ju få en känsla att han har ett större ego än dig. Mm. Ja, för gud, jag kommer inte säga nej. Nej. Det skedde en sak för 2 veckor sedan. Jag fick njursten. Oj. Jag tror inte han får halsfluss samma kväll. Och tycker synd om sig själv. Så att jag kommer hem från jag ligger på sjukhus i Spanien. Förstår inte ett skit av vad de säger. Så jag ligger där med liksom dropp, antibiotika och smärtstillande. Jag tvingar i och för sig han att hämta mig. Det tyckte han var egoistiskt av mig. Att jag var såhär, det hade varit väldigt snällt om du hämtade mig. Jag har ju legat på sjukhus i 5 timmar. Ja. Hade heller legat i Sverige. Kommer hem och då ligger han liksom under 2 tecken. Och bara, jag har feber. Så jag får ju inte hand om barnen när jag har fett ont. Nej. Så det ligger lite så, men det är ju... jävla svin. Ja. Va? Ja. Och i 10 år? Ja. Va? Förstår du? I 10 år! Det är många som frågar var du hittar motivationen till träningen. Ja, det undrar jag också. Hur ofta tränar du då? Nej, men jag tränar 3-4 gånger i veckan. Ja. Mm. Vad är det för typ av träning? Styrketräning. Bara? Mm. Typ crossfit-aktigt eller typ tyngd? Nej, men med PT. PT mestadels. Och sen om jag kör själv, kör jag också ganska mycket styrka, lite kondition. Ja. Gud vad tråkigt att prata om det här. Ja, jag känner också det. Jag ville bara få dig att hålla käften, men du babblar, det, käften går ju liksom. Träna så jävla ofta. Ja, men lyssna nu. Och man blir lite kåtare av träning. Just det, och mannen, tips. Om han lyfter tungt på gymmet får han en bra... Testosteronet gillar tunga lyft. Mm. Så det kan du säga åt han. Ja. Har du kört lätt på gymmet idag? När den är lite svajig.
Då vet du. Du tog bara lätta vikter idag. Vadå, hur vet du det? Hur vet du det? Martin sa det. Vem är egentligen den sexigaste svenska fotbollsspelaren i år? Gud vad jobbigt. Det där var jätte... Vet du att vi brukar köra så här fuck, marry, kill? Nej, men jag vet att du har Will Smith som ett frikort, hörde jag. Och det är ju jävligt fegt, för han kommer med sannolikhet aldrig träffa. Jag vet, och John bara, jag ska ta Sara Larsson. Han bara, jag har en chans att träffa henne. Jag bara, usch! Blir du störd på det? Nej, det blir kul för honom. Om han skulle lyckas med det. Ja, han hade aldrig vågat. Nej, men du menar att du skulle tycka att det var okej att han tog ett snedsteg med henne? Nej, absolut inte. Alltså det här med alltså, frikort är ju bara fejk. Det är ju bara för att man ska ha något att prata om på middagen när man är lite full. Ja, så är det så? Ja. Okej. Men tillbaka... Vi får se vad John tycker. Ja. Okej, men får jag säga, och John vet att jag skulle säga den här. Men han vet inte att jag skulle säga den. Det här så blir stelt. Okej. Men jag skulle säga Martin. Vet han i efternamn? Ja, precis. Jag vet ju också vem det är. Men han spelar ju inte. Han har inte varit med så mycket på slutet nu. Ja, men sluta. Måste jag välja en ny nu? Det här blir asjobbigt. Nej, du får välja honom. Men vad heter han i efternamn? Han har väl en tvillingbrors också? Martin Olsson är det ju! Vafan! Men skulle du kunna tänka dig att fejka när du märker att John har en riktigt dålig dag? Nej, då hade jag faktiskt sagt, jag kommer inte komma idag. Nej. Alltså, ärlighet rak och var ärlig. Tar han det då? Eller blir han lite peppad och tänker, oh, det kommer du visst göra. Och så blir man ju röd liksom. Ja. Nej. Kissar du i duschen? Mm. Alltid? Nej, jag kissar aldrig. Det är jätteskönt. Det känns mer naturligt än på toan. Om du fick ändra något på ditt utseende, vad skulle det vara? Inte mycket. Är du säker, Sanna? Jag skojar. Nej, men alltså, det är svårt att säga. Jag har en ganska stor panna, tycker jag. Tycker du? Ja. Det tycker inte jag. De gjorde en låt om mig i skolan när vi var små. John höll den. Nu är det enda jag kommer tänka på. Sanna har en stor panna, gick den. Höll John i den? Ja. Det var ju för att han var kär i dig. Han var väldigt kär i mig. Du kan inte sluta. Det är därför jag har mittbena. Ja, alltså, jag drar jag åt sidan. Förstår du? Då ser det som att jag har en flik här. Ja, jag fattar som en gammal. Ja, men jag kan fatta det. Men så hög var den inte. Nej, men om jag hade tvungen att välja något i ansiktet. Den var inte heller låg. Nej, exakt. Exakt. Jag tycker inte min panna är så dålig heller. Nej, okej. Jag är väldigt nöjd med mitt utseende. Ja. Nej, men jag säger, alltså, det är inget ortenuttryck. Jag säger horunge. Jävla horunge. Till John, det jävla är. Det är som att jag har, vad heter den här sjukdomen? Tourettes. Mm. Men det finns ju alltså horunge, tänk om barnet tar åt sig då. Ja, men det tror jag är jättejobbigt. Ja, det vet ja, men ju det inte. Är ju sällan det vi skriker när barnen hör. Men det, alltså, men det händer ju. Det har hänt. Ja, och då har du skrikit horunge. Då kanske, då kanske de tror, ja, nu pratar mamma om mig igen. Det hoppas jag inte. Men förstår du, om man men säger... Men de är ju horungar. Nej, men... Vad fan? Men man säger ju det om folk som... Alltså, vi var ju inte gifta när vi fick dem. Så de är ju horungar. Säger man inte så? Jag tror det. Jag drar en tvekmacka på den kommentaren. Jag tror det. Du får dra upp en lista. För i sånt fall har jag också en horunge. Och det är inte helt bekvämt just nu. Men mina är inte horungar längre. Nej, för ni är gifta. Okej, det där kollar vi upp. Men har ni en öppen relation? Nej, det har vi inte. Men du skulle vilja ha det? Nej, det skulle jag inte vilja. Men våra kompisar är så här, det är inte förvånande. Men om ni blir sådana om ett par år. Men kan du se någon hand med någon annan? Ja. Med Sara Larsson då? Nej, jo kanske. Jag har ju hört att jag är lik henne, så då är jag bara såhär yes. Jag tänkte säga det förut, att du är faktiskt lite lik henne. Mm. Ja. Det är en komplimang till henne. Verkligen. Jag måste också be att få lukta dig. Men det här är så jobbigt. Ja. Alltså, ska jag berätta?
idag. Jag har till och med sprudat parfymer så att du kommer ännu inte känna något. Nej, nej, men... Jag hittar inte en deo. Så jag tog Johns deo i morse. Jag har min tjejs deo. För att jag var så stressad. Ja, men, och en manlig deo luktar lite svett. Ja, gör den? Tycker du inte? En sån här Dove. Nej, jag har alltid tyckt att det är jag som luktar svett. Men då är det deodoranten alltså. Men jag luktar faktiskt bara parfymer. Men du är säker? Bara, du är ju lite stressad. Jag är jättestressad och jag känner mig typ helt blöt. Helt blöt, gud vad äckligt. Alltså det luktar bara... Sen bara, nej, vad tycker du? Det luktar... Får jag godkänt eller? Sanna, du får 5 björkar av 5 för lukt under armen. Gud vad snabbt. Snyggt. Tack.